Lektion 1. Säkerhet för personlig information. Jag heter John Smith och mitt kreditkortsnummer är 41 414 141. Vänta, håll ut. Du bör aldrig dela din kreditkortsinformation på det sättet. Du har rätt. Jag testade bara hur försiktiga vi ska vara med personuppgifter. Bra poäng. Det är viktigt att alltid skydda vår finansiella information. Absolut. Jag dubbelkollar alltid innan jag anger några känsliga uppgifter online. Det är smart. Det är bättre att vara säker än ledsen. Exakt. Har du någonsin upplevt några problem med online-säkerhet? Tack och lov nej, men jag är alltid försiktig för säkerhets skull. Det är det bästa sättet. Medvetenhet är nyckeln i dagens digitala värld. Lektion 2. Vandringsplaner. Ja, jag planerar att utforska en ny vandringsled i närheten. Det låter spännande. Vilken bana tänker du på? Jag hörde att Maple Ridge Trail har fantastisk utsikt och inte alltför utmanande. Jag älskar en bra utsikt. Hur lång är leden? Det är cirka 5 mil tur och retur, så det borde vara hanterbart. Perfekt. Jag följer med dig. Jag behöver lite frisk luft och träning. Stor. Det ska bli kul att vandra tillsammans. Har du något favoritmellanmål till leden? Jag brukar ta med mig trailmix. Det är ett hälsosamt och energigivande val. Det är en smart idé. Jag tar med lite vatten och smörgåsar till oss. Lektion 3. Bilshoppning. Det är bra att veta. Hittade du några bilar inom din budget? Ja, det gjorde jag. Det finns några alternativ som ser lovande ut. Det är jättebra. Vilka egenskaper letar du efter i en ny bil? Jag vill ha något bränslesnålt och pålitligt, med bra säkerhetsbetyg. Smarta val. Dessa faktorer är så viktiga när man köper en bil. Exakt. Jag föredrar också en bil med tillräckligt med utrymme för bilresor. Det låter som en perfekt plan. Några speciella modeller du tittar på? Jag överväger en hybrid. De är bra för både stads- och motorvägskörning. Bra samtal. Hybridbilar blir allt populärare av dessa skäl. Lektion 4. Utomhusaktiviteter. Jag håller med. Jag ser verkligen fram emot att vara utomhus och träna. Det låter underbart. Vilka aktiviteter har du i tankarna? Jag planerar att vandra lite och kanske testa kajakpaddling. De är fantastiska båda två. Att vara i naturen är så uppfriskande. Exakt. Jag älskar hur det rensar mitt sinne. Hur är det med dig? Jag hoppas kunna göra lite trädgårdsarbete och kanske ta en cykeltur. Det låter härligt. Trädgårdsskötsel är en sådan terapeutisk aktivitet. Det är det verkligen. Dessutom är det givande att se vad du har växt. Jag kan tänka mig. Låt oss se till att dela med oss av våra utomhusupplevelser. Lektion 5. Extra avslappningstid.
Inte jag heller. Det är alltid skönt att få lite extra tid att koppla av. Absolut. Det hjälper till att ladda våra sinnen och kroppar. Ja. Har du några favoritsätt att varva ner på? Jag älskar att läsa en bra bok eller ta långa promenader i parken. De låter perfekt. Jag tycker om att lyssna på musik eller titta på film. Det är också bra alternativ. Ibland kan en bra film vara så tröstande. Exakt. Det är skönt att fly in i en annan värld för en liten stund. Håller med. Låt oss planera en filmkväll snart. Det låter som en fantastisk idé. Jag tar med snacks. Lektion 6. Teaterproduktion. Jag kommer att spela rollen som häxan i vår kommande pjäs. Det låter spännande. Hur fick du den rollen? Jag provspelade på ett infall och blev överraskande nog utvald. Det är häftigt. Jag slår vad om att du kommer att ge karaktären en unik twist. Jag hoppas det. Pojken som spelar Hansel måste ha shorts och skjorta, vilket är roligt. Det är roligt. Det ger en lättsam touch till pjäsen. Ja. Det är trevligt att ha humor i en berättelse som kan vara ganska mörk. Exakt. En bra balans mellan humor och allvar ger en engagerande föreställning. Jag kan inte vänta med att se hur allt hänger ihop på scenen. Lektion 7. Planer för matinköp. Vill du gå och handla mat idag? Säker. Vad behöver vi köpa? Jag tycker att vi borde få lite färsk frukt och grönsaker, plus snacks. Det låter bra. Jag vill också hämta ingredienser till middagen. Bra idé. Vad planerar du att laga? Jag tänkte göra röra. Det är snabbt och hälsosamt. Perfekt. Vokad är en av mina favoriter. Har du ett specifikt recept i åtanke? Ja, jag ska lägga till lite kyckling och en mängd färgglada grönsaker. Jag kan redan föreställa mig hur gott det kommer att bli. Låt oss göra en lista innan vi ger oss ut. Lektion 8. Kostnadsöverväganden. Jag är inte säker på det exakta priset, men det är ganska dyrt. Det är alltid ett bekymmer. Har du letat efter alternativ? Jag har. Det finns några budgetvänliga alternativ, men de kanske inte är så hög kvalitet. Det är dilemmat, eller hur? Ibland är det värt det för hållbarheten att betala mer. Exakt. Det är viktigt att tänka på det långsiktiga värdet också. Helt klart. Vad är det specifikt du funderar på att köpa? Jag funderar på en ny bärbar dator till jobbet. Det är en betydande investering. Det är klokt att undersöka ordentligt innan du bestämmer dig. Definitivt. Jag vill se till att den uppfyller alla mina behov utan att bryta banken. Lektion 9. Varumärkeslojalitet. Jag brukar gå efter välkända märken som erbjuder bra garantier. Det är ett smart val.
Varumärken med gott rykte ger ofta bättre kvalitet. Exakt. En garanti ger mig sinnesfrid ifall något går fel. Ja. Det är alltid bättre att vara säker, särskilt med elektronik. Har du ett favoritmärke du litar på? Jag gillar verkligen varumärken som fokuserar på kundservice tillsammans med kvalitet. Det är viktigt. Bra stöd kan göra stor skillnad. Absolut. Det är tröstande att veta att de står bakom sina produkter. Jag kommer att ha det i åtanke när jag gör mitt nästa köp. Lektion 10. Resespänning. Hej, har du tänkt på vår kommande resa? Absolut. Jag kan inte vänta med att utforska en ny plats och uppleva nya saker. Jag också. Vad är du mest exalterad över? Jag ser fram emot att prova den lokala maten och besöka historiska platser. Det låter fantastiskt. Jag älskar att fördjupa mig i olika kulturer. Ja. Det är ett bra sätt att vidga våra vyer. Har du några specifika platser i åtanke? Jag vill besöka konstmuseet och prova lite gatumat. Bra val. Konst och mat är så viktiga aspekter av kulturen. Jag kan inte vänta. Den här resan kommer att bli oförglömlig. Lektion 11. Essentials för hemmagym. Jag kommer definitivt att överväga dem. Finns det några andra saker man måste ha för ett hemmagym? Ja, definitivt. En bra uppsättning hantlar är avgörande för styrketräning. Det är vettigt. Hur är det med konditionsutrustning? Ett kvalitetshopprep eller en stationär cykel kan vara bra för konditionsträning. Det gillar jag. Hopprep är billiga och lätta att förvara. Exakt. Dessutom ger de ett bra träningspass. Har du plats för ett hemmagym? Det gör jag. Jag är exalterad över att ställa in den ordentligt. Låter som ett roligt projekt. Du kommer att må bra när du tränar hemma. Jag kan inte vänta med att komma igång. Lektion 12. Musiksmak. Det är fascinerande hur folk har olika musiksmak. Vissa människor gillar rockmusik, medan andra föredrar pop. Absolut. Musik är ett så personligt val, och det kan framkalla olika känslor för alla. Rätt. Jag älskar hur en enda låt kan betyda något helt annat för varje person. Exakt. Vilken är din favoritgenre? Jag gillar verkligen jazz. Den har en så unik rytm och känsla. Jazz är underbart. Jag älskar hur improvisation spelar en stor roll i det. Ja. Det är som att varje musiker lägger sin egen smak till framförandet. Spelar du något instrument? Jag spelar lite gitarr. Hur är det med dig? Lektion 13. Konkurrensanda. Att spela tävlingstenning var intensivt. 5 år efter hans pensionering räddade ett akut sjukhusingrepp hans liv.
Det låter allvarligt. Vad hände exakt? Han kollapsade under en match och det visade sig att han hade ett allvarligt hälsoproblem. Au. Det måste ha varit en chockerande upplevelse för alla inblandade. Det var det verkligen. Det fick honom att tänka om sina prioriteringar efter att ha blivit frisk. Jag kan tänka mig. Hälsa är så viktigt, särskilt för idrottare. Exakt. Han insåg att det inte alltid är värt att tänja på gränserna. Det är en värdefull lärdom. Återvände han till tennisen efter det? Det gjorde han, men med ett nytt perspektiv på att balansera konkurrens och hälsa. Lektion 14. Allmänhetens uppfattning. Hade den gjorts offentligt av en kvinna skulle hon ha blivit stämplad som Navratilova. Det är intressant. Den lyfter fram dubbelmoralen inom idrott och samhälle. Absolut. Det är frustrerande hur kvinnor ofta bedöms hårdare. Ja. Det är avgörande att erkänna alla idrottares prestationer, oavsett kön. Exakt. Fokus ska ligga på talang och engagemang, inte kön. Jag håller med. Uppstod denna diskussion från en specifik händelse? Ja, det handlade om en nyligen inträffad incident som involverade en kvinnlig idrottare. Det är vettigt. Det är viktigt att ta itu med dessa frågor öppet. Helt klart. Sådana här samtal kan leda till förändringar i allmänhetens uppfattning. Lektion 15. Nätverksarbete. Jag rekommenderar starkt att nätverka och hålla dig uppdaterad med branschtrender. Det är ett bra råd. Nätverk kan verkligen öppna dörrar för möjligheter. Exakt. Att träffa nya människor kan leda till samarbeten och partnerskap. Ja. Jag har märkt att delta i branschevenemang är ett bra sätt att ansluta. Absolut. Dessutom får du lära dig av andras erfarenheter. Rätt. Det är viktigt att dela kunskap och insikter. Vilka evenemang brukar du gå på? Jag försöker gå på workshops och konferenser med anknytning till mitt område. Det är smart. Jag letar efter några kommande evenemang att gå med också. Låt oss hålla utkik tillsammans. Det är alltid bättre med en kompis. Lektion 16. Hemtjänst. Det finns organisationer som tillhandahåller hemtjänst för behövande. Det är underbart. Det är så viktigt att stötta människor som behöver extra hjälp. Absolut. Dessa tjänster kan göra en enorm skillnad i någons liv. Ja. Det gör att de kan behålla sin självständighet samtidigt som de får vård. Exakt. Har du någonsin tittat på den här typen av tjänster? Jag har. Jag tror att det är viktigt att veta vilka alternativ som finns. Helt klart. Det är tröstande att veta att hjälp är tillgänglig när det behövs. Definitivt. Jag tror att alla förtjänar att känna sig stöttade och omhändertagna. Jag håller helt med. Det är en viktig aspekt av samhällets välbefinnande. Lektion 17. Kulturhumor.
Många människor från andra länder kommer hit och förstår inte vår komedi. Det är sant. Humor kan vara så kulturellt specifik. Exakt. Det som är roligt för en person kanske inte resonerar med en annan. Ja. Jag har märkt att vissa skämt är mycket beroende av kulturella referenser. Helt klart. Det kan göra det utmanande för nykomlingar att njuta fullt ut av humorn. Jag tror att det är viktigt för komiker att vara medvetna om sin publik. Absolut. De kan anpassa sitt material för att bli mer inkluderande. Det är en bra poäng. Humor har kraften att föra människor samman. Exakt. Det är ett universellt språk som kan bryta ner barriärer. Lektion 18. Empatisk undervisning. Hon gav tillbaka en del av sin syn, och sedan dess visste hon hur det var att vara blind. Det måste ha varit en djup upplevelse för henne. Absolut. Det förändrade förmodligen hennes syn på undervisning. Jag kan tänka mig. Att ha genomlevt det gör henne mer empatisk. Ja. Hon blev en sympatisk lärare som förstod sina elevers utmaningar. Det är inspirerande. Lärare med personliga erfarenheter kan påverka eleverna djupt. Exakt. Det hjälper dem att skapa en stödjande lärmiljö. Jag beundrar pedagoger som gör det lilla extra för sina elever. Jag också. De gör verkligen skillnad i att forma liv. Lektion 19. Shopping utomhus i butik. Jag brukar gå till en närliggande friluftsbutik. De har ett brett utbud. Det är jättebra. Vilken typ av föremål erbjuder det? De har allt från campingutrustning till vandringsutrustning. Perfekt. Jag letar efter nya vandringskängor. De har alltid välrenommerade märken, så du hittar något bra. Det är betryggande. Jag vill ha något hållbart för tuffa stigar. Definitivt. Det är viktigt att ha kvalitetsutrustning när du är ute i naturen. Jag håller med. Ett par bra stövlar kan göra stor skillnad. Låt oss planera en resa till butiken tillsammans. Lektion 20. Reflektera över förändringar. Med Iran och när mitt äktenskap var över, mötte jag min djupaste sorg. Det låter riktigt svårt. Hur har du klarat dig? Det har inte varit lätt, men jag hittar sakta sätt att läka. Jag kan tänka mig. Det är viktigt att ge sig själv tid att bearbeta allt. Ja. Att skriva har hjälpt mig att reflektera över mina känslor. Det är ett bra utlopp. Har du funnit det terapeutiskt? Absolut. Det låter mig uttrycka känslor som jag annars skulle kunna flaska upp. Jag tror att det är ett hälsosamt sätt att närma sig det. Har du stöd från vänner eller familj? Ja, jag är tacksam för deras stöd under denna utmanande tid. Lektion 21. Målsättning. Jag sätter upp små mål för mig själv och belönar mig själv med godsaker utan mat när jag uppnår dem. Det är ett fantastiskt tillvägagångssätt.
Det håller motivationen hög utan att kompromissa med din hälsa. Exakt. Jag tycker att det gör stor skillnad att fira små vinster. Absolut. Det är viktigt att se framsteg, oavsett hur små de är. Ja. Vilken typ av belöningar brukar du välja? Jag gillar att köpa mig en ny bok eller njuta av en spa-dag. De låter härliga. Att behandla dig själv är avgörande för egenvård. Definitivt. Det hjälper mig att vara fokuserad och motiverad för att nå mitt nästa mål. Jag kanske antar den strategin också. Det låter effektivt. Lektion 22. Färgglada samtal. Min andra favoritfärg är blå. Det är intressant. Blått är en så lugnande färg. Absolut. Vissa saker är blå, som himlen och vattnet. Ja. Det är fantastiskt hur dessa naturliga element påverkar våra känslor. Det är det verkligen. Har du en favoritnyans av blått? Jag älskar himmelsblått. Det känns så uppfriskande och upplyftande. Det är ett vackert val. Jag är mer för marinblått. Det känns sofistikerat. Navy är elegant. Den passar bra med så många andra färger. Exakt. Hur är det med dig? Vilka färger gillar du att bära? Lektion 23. Karriärmöjligheter. Det finns ett brett utbud av branscher att arbeta i. Det är sant. Projektledare behövs i nästan alla sektorer nu. Ja. Deras kompetens är värdefull för att hålla projekt på rätt spår. Exakt. Jag har märkt en växande efterfrågan på dem på sistone. Har du funderat på en karriär inom projektledning? Jag har. Det verkar vara en fullgörande roll med mycket ansvar. Det är det definitivt. Dessutom får du arbeta med olika team. Det låter spännande. Samarbete är en av mina favoritaspekter i arbetet. Samma här. Det är otroligt vad man kan åstadkomma när människor möts. Lektion 24. Cooking pad thai. Jag har alltid velat testa att göra pad thai. Några tips för nybörjare. Absolut. Börja med rätt ingredienser. Färska grönsaker gör stor skillnad. Det är ett bra råd. Vilka grönsaker rekommenderar du? Jag föreslår att du använder böngrodar, salladslök och morötter för en trevlig krunk. Låter läckert. Tycker du att jag ska använda tofu eller räkor? Båda är bra alternativ. Det beror på dina önskemål. Jag tror att jag ska gå med räkor. Jag älskar skaldjur. Perfekt val. Var bara försiktig så att du inte överkokar den. Jag ska ha det i åtanke. Jag kan inte vänta med att ge det ett försök. Lektion 25. Kulturellt inflytande. Många människor bor borta från sitt hemland. Ja, och denna utvandring från Irland har bidragit till att sprida irländsk musikkultur.
Det är fascinerande hur musik kan resa och påverka andra kulturer. Absolut. Det är ett vackert sätt att hålla traditioner vid liv. Har du någonsin lyssnat på traditionell irländsk musik? Ja. Det är så livligt och fullt av känslor. Jag håller med. Det fångar verkligen kulturens anda. Spelar du några irländska instrument eller känner du någon som gör det? Det gör jag inte, men jag skulle älska att lära mig plåtvissel någon gång. Lektion 26. Familjeevenemang. En son, Alexei. Denna händelse borde ha gjort hela familjen väldigt glad. Vad hände vid denna händelse? Det visade sig vara helt annorlunda än väntat. Nej då. Det låter spännande. Vad gick fel? Det uppstod oväntade komplikationer som orsakade stress för alla. Det är olyckligt. Familjesammankomster kan vara så oförutsägbara. Ja, men jag tror att det förde dem närmare till slut. Ibland kan utmaningar stärka familjebanden. Exakt. Allt handlar om hur du hanterar situationen. Lektion 27. Prisjämförelser. Ja, det är ett bra sätt att spara pengar. Jämför du priser för att hitta de bästa erbjudandena. Absolut. Jag kollar alltid flera butiker innan jag köper. Det är smart. Det kan verkligen hjälpa dig att hålla dig inom budgeten. Exakt. Dessutom vet du aldrig när du kan hitta ett bättre erbjudande. Har du några favoritappar för prisjämförelser? Jag gillar att använda appar som visar rabatter och recensioner. De är verkligen hjälpsamma. Det låter nyttigt. Jag måste prova dem nästa gång jag handlar. Definitivt. Det handlar om att vara en kunnig shoppare nu för tiden. Håller med. Att spara pengar känns bra, speciellt vid större köp. Lektion 28. Sjukhusplats. Shoaldays Hospital ligger på en vacker bit mark. Det låter härligt. Vad finns runt det? Det finns en dal på ena sidan och en golfbana på den andra. UAU. Det måste skapa en trevlig miljö för patienterna. Ja. En naturskön utsikt kan verkligen lyfta någons humör. Tror du att det påverkar läkningsprocessen? Absolut. En lugn miljö kan främja avkoppling och återhämtning. Jag håller med. Det är viktigt för sjukhus att ta hänsyn till sin omgivning. Det gör verkligen skillnad i den övergripande upplevelsen för patienter och familjer. Lektion 29. Naturens ljud. En fågel ropar i fjärran, och när du lyssnar kommer ljudet närmare. Det låter vackert. Jag älskar naturens ljud. Jag också. Det är så lugnande att höra fåglarna sjunga. Exakt. Det skapar en lugn atmosfär. Vilken typ av fåglar gillar du?
Jag tycker om att höra Rödhake, deras låtar är så glada. Robins är underbara. Jag gillar också att höra sparvar. De har ett så unikt kvittrande. Ja. Varje fågel har sin egen personlighet, som återspeglas i dess sång. Det är fascinerande hur naturen kommunicerar på så många sätt. Absolut. Det påminner oss om att uppskatta världen omkring oss. Lektion 30. Organisationstips. Definitivt. Dessutom märker jag allt så att inget glöms bort. Det är ett bra system. Etiketter kan spara så mycket tid. Exakt. Det hjälper mig att hålla ordning och hitta saker lätt. Jag borde börja göra det också. Ibland tar jag bort saker. Det är väldigt användbart, särskilt i hektiska hushåll. Vad brukar du märka? Jag märker förvaringskärl, filer och till och med mina skafferiartiklar. Det är smart. Jag älskar idén att märka skafferiartiklar för enkel åtkomst. Det gör matlagningen så mycket enklare när du kan hitta allt snabbt. Lektion 31. Historisk reflektion. Och som mina amerikaner, vi måste vara starka för det finns mycket att göra. Det låter som ett kraftfullt uttalande. Var kommer den ifrån? Det är en del av ett tal som betonar enhet och motståndskraft. Dessa teman är alltid relevanta, särskilt i utmanande tider. Exakt. Det är en påminnelse om att vi tillsammans kan övervinna hinder. Ja. Historien har visat oss att kollektiva ansträngningar kan leda till stora förändringar. Rätt. Det är viktigt att reflektera över vårt förflutna för att styra vår framtid. Absolut. Starkt ledarskap och samhällsstöd är avgörande. Låt oss ha dessa lärdomar i åtanke när vi navigerar i våra egna utmaningar. Lektion 32. Stationsskyltar. Jag såg precis skylten till stationen. Stor. Det är bra att veta. Hur lång tid tar det att komma dit härifrån? Det bör ta cirka 10 minuter till fots, beroende på tempot. Det är inte dåligt. Jag älskar att vi kan gå istället för att ta bussen. Exakt. Det är skönt att få lite frisk luft när man går till stationen. Tror du att vi hinner ta en kaffe innan tåget anländer? Jag tror det. Det finns ett café precis vid entrén. Perfekt. En kaffe skulle verkligen hjälpa oss att vakna. Definitivt. Dessutom är det ett trevligt sätt att börja resan. Lektion 33. Bekväm resa. Bär bara bekväma skor och ta med solkräm. Och en hatt kan vara användbar. Det är ett bra råd. Jag glömmer alltid solkräm när jag är ute. Det är lätt att förbise, men det är så viktigt, särskilt i solen. Absolut. Jag har blivit bränd tidigare för att jag inte applicerade det. Jag också. En hatt kan verkligen hjälpa till att skydda ditt ansikte också.
Ja. Jag har en bredbrättad mössa som jag älskar att ha utomhus. Det låter perfekt. Det ser stiligt ut också. Tack. Jag känner mig alltid mer förberedd när jag har rätt utrustning. Exakt. Förberedelser gör utflykter så mycket roligare. Lektion 34. Mytiska utmaningar. De skulle tvingas slåss mot varandra med något vapen. Det är intensivt. Vad var anledningen bakom en sådan utmaning? Folk trodde att gudarna skulle hjälpa segraren. Det är ganska tro. Det måste ha tillfört en hel del press. Definitivt. Föreställ dig att tro att ditt öde berodde på gudomligt ingripande. Det låter både spännande och skrämmande. Var det några ritualer inblandade? Ja, det var utarbetade ceremonier för att hedra gudarna före striderna. Det är fascinerande. Det visar hur djupt sammanflätade tro och kultur kan vara. Exakt. Dessa berättelser speglar ofta samhällets värderingar vid den tiden. Lektion 35. Onlineinlärning. Jag tror att jag ska ge det ett försök nästa gång. Vilken hemsida rekommenderar du? Jag har haft stor framgång med några plattformar. Coursera är en av mina favoriter. Det är ett populärt val. Jag har hört att de erbjuder kurser från toppuniversitet. Ja. Du kan lära dig av proffs inom olika områden, vilket är fantastiskt. Det låter perfekt. Har du några specifika kurser i åtanke? Jag tittar på digital marknadsföring. Det är en så värdefull färdighet nu för tiden. Bra idé. Marknadsföring är alltid i utveckling. Exakt. Att hålla sig uppdaterad är avgörande på dagens arbetsmarknad. Jag ska definitivt kolla upp det. Tack för rekommendationen.